Hallå Lauri, välkommen. Hej. Hur länge har du varit Stockholmsbörsens vd nu? Nu har jag varit i 9 månader. Ja, snart ett år. Snart ett år. Och du var ju tidigare på vd för Helsingforsbörsen. Ja. Är det någon skillnad på hur svenskar och finländare sparar i aktier? Eller intresse eller? Enorm skillnad. Är det det? Det är en enorm skillnad. Och jag måste säga att när man kommer med lite perspektiv efter att varit 20 år först i Helsingfors. Men jobbar med nordiska marknaderna. Så när man är här i Sverige och ser den lokala marknaden och den dynamiken den har. Ja. Så jag tror det är väldigt viktigt att alla förstår att den är helt lik Europa. Ja. Danmark ligger efter, Finland ligger efter, Norge ligger efter. Resten av Europa är helt ofattbart.